Den är vacker, säger Nils Ekberg. Den är gulröd. Gud vad de håller på och lackar. Hela vintern. Vad är det här, då? Ja. Vad är det? Al Capone. Al Capones gangsterbil ser ni framför här. Den är vacker. Här glider den, vad det är. Det är Studebaker. Varför hade en sån här? Herregud, vilken parader det här. Här kommer de en efter en efter en. Ja, vad är det för någonting? Vad är det för bil? Läs, bakpå brukar det stå. Vad är det för bil? Ser du det? Det här var lite. BMW. Modern bil. MG var det. Den här är ju ny. Ny bil. Och så kommer en ny bil. Massa gräs. Oj, oj, oj. Nej, men den då? Den då? Vad är det som kryper fram här? Oj, det är sån här raggarbil. Raggarbil? Nej då. Custom. Custom line. Packard. Packard. Ford det va? Ford. Custom line. Är packad bak. Vad är det här för bil då? Oj. Men det är väldigt bra för parkett. Ja, verkligen. Ja. Mer än bättre så. Ja, då blir det.